Hej allihopa! Det här är Peter för gurfifototips.se. I den här videon tänkte jag prata om en Lightroom Develop preset som jag satt och pulade med för ett par dagar sedan. Och jag tänkte applicera den på de här tre cykelbilderna som ni ser på skärmen just nu. Och jag tänkte så att säga försöka framkalla eller dra de här tre bilderna igenom Lightroom Develop-modul på så de liksom utvecklar dem på samma sätt eller kör dem igenom en framkallning på samma sätt. Och då är en preset väldigt smart och behändigt. Jag tänkte prata lite grann om vad den här preseten gör samt vad den inte gör. Låt oss börja med en av de bilderna. Trycker D för att gå in i Develop. Nu har jag precis kört en reset på den här bilden. Så nu ser den ut precis exakt så som den gjorde när den kom ut ur min Canon G11. Min preset heter Rough and Grainy. Ni har en liten preview här uppe nu när jag håller musen över den. Den gör bilden svartvit. Den lägger på lite grain. Den värmer bilden och lägger på en vignettering. Så vidare. Jag tänkte så här, jag applicerar preseten nu med en gång. Chong, där har vi den. Och så tänkte jag gå igenom vad den gör samt vad den inte gör, för det är precis lika viktigt. Jag kan börja med vad den inte gör faktiskt. Vad den inte gör är att den beskär inte bilden. Det tror jag faktiskt inte man kan. Du kan nog inte göra en preset för det, vad jag vet. Den sätter inte vitbalans. Den sätter inte exponering. Anledningen till att den inte sätter vitbalans och exponering är dels är det här en svartvit bild, men om vi bortser från det så vitbalans och exponering är så pass viktigt och individuellt egentligen för varje bild. Det är klart att du kan ta en sekvens, en mängd bilder på så att säga, samma motiv, samma ljus och så vidare. Men det är omöjligt att skapa en preset för varje exponering och vitbalansalternativ. Så därför föredrar jag att man sätter vitbalans och exponering själv. Vad den inte gör är justera någon typ av lens corrections. Nu har jag satt, när jag kör reset på mina G11-bilder så applicerar den per automatik rätt lens correction här. Men i normalfallet så är den här inte ibockad. Vad gör då den här? Jo, recovery och fill light sätter den, eller låter den vara till noll. Sätter den till noll. Blacks dras upp till 10. Brightness och contrast 50 och 25. Lämnas orörda i mitt fall. Clarityn plus 20. Tittar vi på tone curve. Här läggs på en ganska aggressiv kurva som ljusar upp egentligen det mesta av bilden. Bortsett från de mörkaste delarna som blir ännu lite mörkare. Så där läggs på lite kontrast. Tittar vi på den svartvita konverteringen så ljusar ju upp de här klassiska hudtonerna. Jag gillar den effekten, så jag inkluderar den i preseten också. Split toning. Jag värmer bilden. Värmer highlights. 37-20. Om jag stänger av den så ser ni där, bilden upplevs nästan som blå. Fast den är ju såklart neutral. Men där ser man skillnaden på vad split toning-effekten ger. Jag tycker det är skönt med lite varma svartvita bilder. Detail. Ja, det som görs här är lite uppskärpning. 70 sharpening. Och masking sätts också till 70. Här är ju självklart så att här får man egentligen gå in bild för bild. Men här ser ni det som är vitt i bilden. Jag håller ner alt eller option-knappen. Det som är vitt i bilden blir det som skärps. Så, vad är det mer som görs? Ingenting görs vad gäller noise reduction. Lens correction sa jag tidigare. Här görs ingenting när du applicerar preseten.
Det är så mycket svengelska här som man blir helt galen. Effects. Jag lägger på en ganska kraftig vignettering med en ganska mjuk övergång. Så den syns inte så att säga väldigt. Det blir inte väldigt tydligt var övergången börjar och slutar. Sen lägger jag på lite grain. Och det här är någonting som jag egentligen aldrig gör i vanliga fall. Men jag tycker det var rätt schysst med den här lite ruffa känslan. Så då öste jag på med lite grain. Och sen sätter jag faktiskt kameraprofil till camera landscape för att få lite mer kontrast. Så det är vad den här gör. Vad jag rekommenderar är att applicera, lägg på den här preseten. Jonk. Och sen gå in och beskär bilden. Det ska jag göra i det här fallet. Jag ska ha en kvadratisk bild. Och jag har något sånt där på gång. Jag ska visa sen vad jag vill åstadkomma. Vi lämnar den där så länge. Trycker done. Sen tittar vi på vitbalansen är inte riktigt intressant i det här fallet. Även om den faktiskt påverkar bilden en aning. Men jag tänker inte bry mig så mycket om det. Utan istället titta på exponeringen. Som faktiskt kändes ganska bra där den var. Så vi låter den vara. Perfekt. En snabb titt på för efter gick inte där. Jag gör så här. Reset. Gör jag så. Och sen så gör jag så där. Och så gör jag. Bom, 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 bom. Sådär. Nu så ser vi. En före och efter. Jag tycker den högra bilden är rätt fräck faktiskt. Om man säger det själv. Jag tycker den är riktigt cool. Nu går vi över till. Inte till dit. Utan till. Nästa bild. Jag har likadant här. In i develop-modulen. Applicera min preset. Justera exponeringen. Justerar skärningen. Återigen, vi har en kvadratisk bild. Och sen så vill jag lägga en lens correction. Det här är taget med 50 mm objektiv. Nikons. Dum, dum, dum. Där fick vi den. Och zooma ut lite grann tycker jag är lättare faktiskt att bedöma. Ja, men där är den bra så. Också den sista bilden. Här den. Samma sak. På med min lilla preset. Beskär vi den så den blir kvadratisk. Lägger den där. Jag vill nämligen hitta en. Jag vill ha en halv cykel med på varje. Ska visa lite mer sen. Ska vi se lens correction. Återigen mitt Nikon 50 mm. Så där va. Exponeringen. Någonstans där. Kanon. Nu har alla tre bilderna fått en ny look här. Vad jag nu vill göra är att. Nu ska jag få beskärningen. Att se likadan ut. Samt jag vill. Säg att jag vill göra en triptyk av det här. Då finns det ett ganska smart knep. För att få en fin känsla för. Att huruvida de är synkroniserade. Vad gäller exponering, vad gäller beskärning och andra parametrar. Alla har fått samma preset. Så att kontrast och sådär är hyfsat under kontroll. Vad jag gör i det här läget är att jag markerar alla tre bilderna. Går in i det som kallas för filmstrip. Och väljer second window. Då får jag upp alla tre bilderna som en triptyk kan man säga. Och då säger jag att jag har en halv cykel här, jag har en halv cykel här. Då tar jag, markerar den här bilden, trycker R. Kommer jag rakt in i beskärningsverktyget. Här beskär jag helt enkelt bilden. Så att cykeln blir halv. Trycker igen, eller return. Nu har jag tre bilder med halva cyklar. Jag tycker att den här bilden kanske är lite för ljus. Markerar den en gång. Och så drar jag ner. Och ni ser att
Den uppdateras direkt här nere också, så det är ganska lätt att justera. Ja, någonstans där. Så där. Nu har jag dels applicerat min develop preset. Jag har beskurit bilderna och jag har nu möjlighet att skapa en triptyk som känns rätt så fräck kanske. Vill jag flytta om bland bilderna och testa lite olika bildidéer så kan jag dra dem. Nej, det kunde jag inte. Så jag avmarkerar alla bilderna och sen kan du flytta runt dem för att se effekten av det. Så. Så där, det var allt jag tänkte visa idag. Jag rekommenderar att ni laddar ner andras presets. Ladda gärna ner min rough and grainy. Och titta igenom vad ni gör. Men gör gärna justeringar på den. Och lek runt lite grann. Ha det bra, det var allt för idag. Ha det bra, hej hej.